Kasper, skynda dig, kom! Kasper, skynda dig! Kasper, skynda dig! Vad gör du? Jag har vänta, jag har världens grej att berätta för er två. Jag har vunnit en biljett och vi ska flyga till Hawaii om några timmar. Nej, jo, du skämtar. Nej, det är jättesant. Vi ska åka till Hawaii. Jag har, vad heter? Jag vinner. Va? Hur kunde du vinna? Nej, det var en tävling, det var en tävling. Oh, men det är så här va, att vi har väldigt kort om tid. Så du får ta och packa dina väskor och jag har fixat ledigt och jag har tagit ledigt från jobbet. Så skynda dig nu, vi har bara några timmar på oss. Och, för det är en sån snabbhetsgrej. Det var därför jag vann det, för det var sista liksom brottet. Så skynda på och bara plocka ner, jag har fixat det mesta. Kul va? Halmstad Airport. Var är vi någonstans? Här står nu några killar. Och vi ska snart åka till Hawaii. Åh, vi ska åka till Hawaii! Ja, det ska bli jättekul. Så kallt ut, Kasper. Ja. Ja, men vi är supertaggade. Vi ska åka till Hawaii. Ja. Men grabbar, jag har bara en sak att säga. Ni är lite prankta. Vi ska åka hem. På riktigt? Alltså jag kan inte bara pranka en 12-åring. Jag har varit utomlands 3 gånger i hela mitt liv. Och nu så tvingar du mig här att stå i shorts och foppa tofflor mitt i vintern i december. Ja men herregud, det måste du väl ha fattat. Att om jag säger liksom att vi ska ut och åka och vi har inte ens passen med oss liksom. Jag trodde faktiskt att ni skulle fatta att det var bara på skoj. Alltså tänk för Logan, en ensam gammal docka. Kan han ha varit utomlands en enda gång och så tvingas han vara här i kylan. Det är Halmstad. Ja, men ni får väl ge igen då. Det kommer vi göra. Hårt. Alltså, jag är så jävla arg på min mamma nu. Hon kommer få igen så hårt. Hon kommer önska att hon inte gjorde detta. Alltså, det var inte schysst. Alltså, mina ben är typ förstörda nu. Och ni ser inte mig. Alltså, hon ska få igen det. Nu ska hon jäklar få. Vad i helvete? Loka!